Hej och välkomna till min studio. Mitt i Vasastan, 5 minuter ifrån Odenplan i Stockholm. Varför skulle du komma till mig när du behövde bilder eller filmer, videofilmer? Du är i trygga händer hos mig. Jag har mästarbrev i foto. Hos mig kan du få hjälp med porträttfotografering för LinkedIn och hemsidor. Företagsfotograferingar alltså. Du kan få hjälp med video, videofilm, presentationer till företagspresentationer för nya produkter och tjänster eller säsongshälsningar kombinerade med erbjudande. Det är väldigt populärt. Hos mig kan du även få hjälp med produktfotografering, vanlig produktfotografering eller 360-fotografering. Du vet, där man snurrar så tittar man på baksidan av produkterna. Även privatfotograferingar, familjer, barn, bebisar, gravidfotograferingar, modeller. Allt det här kan jag hjälpa dig med. Du får förstklassig kvalitet på bilder och du vet alltid från början hur mycket det kommer att kosta. Hoppas vi ses. Välkomna!